Här sitter du och tänker, fan, Rodeo Drive har blivit glesbefolkad och dimmig. Men det är ju så att vi är faktiskt i England den här gången. Vi hälsar på Lord Moyne, känd från Trustor här. När vi ändå träffade honom så sa han, vad fan, ni borde ju träffa Uri Geller också. Och då tänker ni, Uri Geller, vem är det? Ja, jo, det är en skedböjare. Världens mest kända skedböjare och illusionist. Han bor i ett litet hus här borta och det är mycket kontroversiell här. Många hävdar ju att han är en bluff. Ja, men bluffar is the new black. Och som du sa häromdagen, Fredrik, moral. Det är ju helt värdelöst med moral. Ja, kul att träffa Uri. Uri Geller är 56 år gammal och hans favoritfärg är Sahara Hot Nights Purple. Han blev världskändis i början av 70-talet när han åkte jorden runt och böjde skedar med hjälp av sin paranormala hjärna. Idag är Uri Geller mer eller mindre en industri. Han skriver krönikor i brittiska tabloider. Han håller fler föredrag per år än Sass-Janne. Och han hypnotiserar vännen Michael Jackson i hopp om att ta reda på sanningen i den här trassliga pedofilhistorien. Du bör veta tre saker inför det här programmet. Uris fru heter Shana. Det är rätt kul. Uris butler heter Chippy. Och Uri kör rätt hårt med honom. Uri vill att du nu lägger en sked och en trasig klocka på din tv-apparat. Så ska det bli lite paranormal verksamhet i ditt vardagsrum. Kanske. Verkar det här skruvat? Det är klart som fan att det är skruvat.